Vi fem i diagnos 1 vid en tävling i löpning hade Erik tiden 48. Jag ska skriva här Erik. 48,16 sekunder. 48,16, ja. Peter var 2 tiondelar snabbare, som Peter är 2 tiondelar. Det måste vara mindre tid, så vi tar minus tiondelar. Så tiondelar, vi har hundradelar där, så sätter jag noll där, så det blir lika. Så 6 minus 0 är 6. 1 minus 2 är 9. 10, 11. 11, ja precis. 11 minus 2 är 9. Och sen den här blir 7. Den här blir 7. Så har vi 7. Kommatecken där, 47,96 sekunder. Och sen har vi den nästa, Jimmy. Var 800 delar så har vi 48,16 sekunder. Långsammare betyder att det blir längre tid, så där tar vi addition än Eriks. Så vilken tid har han? Vad är 800 delar? 0,08. Så har vi 24, 2, 48,24,24 sekunder.